visa på mer där. Nej, nej. Du vill ha den. Ja. Okej, okay. Vi ska hålla så att glaset är neråt mot värmen och pinnen är mer uppåt mot kylen. Vem spelar vad det är Eskils eller? Så att glaset blir så pass varmt att du kan dra av den. Vi ska se om vi får av den också. Det borde gå om man väntar. Så, ska jag stoppa in den? Ja, gör det. Stoppa ner den. Precis som du gör där. Och så kolla glaset lite närmare värmen till och med.